Grattis Rose till vinsten i Nations Cup. Hur kändes hästen? Han kändes jättefin. Vi har ju inte vunnit än, det var det första delomgången. Men det är en bit på väg. Det är en bra bit på väg. Ja. Ja, han kändes verkligen jättefin, han tyckte om att gå här idag. Berätta om Sydenvind. En godkänd hingst, född i Holland. Han har varit väldigt duktig, han fick hingstpriset här igår faktiskt. Jag hörde det. Ja, och han är också avkommor. Pappa till min häst som också var med här. Jag hörde när du berättade när du gick in och fick priset att det här var första gången du fick pris innan du hade ridit, eller hur var det? Ja, det var det. Jag har aldrig varit med på en prisutdelning innan jag har ridit för. Så det var ju rätt så kul. Det var en bra början på tävlingen. Ja, men eller hur? Ja. Hur känns det nu då om du får tänka på EM? Hur går tankarna? Jag vill ju självklart väldigt gärna rida EM. Det vill jag. Men det är många som gärna vill rida EM och det är många duktiga, så då... Bosse får en angenäm uppgift och välja ut oss där. Ja. Ja, vi hoppas att han gör ett bra jobb. Oavsett vad, åker du till EM? Absolut, absolut. Jag pratade med Bosse igår och han sa det att han vädjade till att kom nu dit, supporta svenskarna. Ja. För det vore jäkligt roligt om vi kunde ha en riktigt bra publik på Ullevi. Ja. Det hade varit väldigt skoj. Så absolut, får jag inte rida så är jag där och hejar på de andra. Det gör jag. Har du en formtopp just nu? Nej, jag är på väg uppåt. Ja, bra. Så jag tänker inte att det ska gå åt andra hållet faktiskt. Nej. Men hur toppar du formen på Sydenvind? Han behöver att tävla på i en period. Så han vänjer sig. Ja. Liksom, det blir vardag lite för honom. Mm. Och hur är det med beteckning nu när han är... Ja, han betäcker för fullt samtidigt, gör han. Och han pallar det? Han pallar det. Han är starkt konstruerad, både fysisk och psykisk. Mm. Så det är inga större problem. Mm. Helt glömt för syn på Daya. Ja. Eller hur? Det är hans stora kärlek här i livet. Jag har ju tränat för dig. Mm. I massor av år. Ja, länge. Hur har du det nu? Stänger du liksom in dig i en bubbla tills allting är klart med EM? Nej, eller? Det har man inte råd till, ska jag säga. När man är hemma från tävlingen så får man jobba dubbelt, för det ska finansieras det här också. Så det är högtryck nu? Det är högtryck. Jag jobbar allt vad jag kan. Bra. Ja. Lycka till. Alltså, vi håller tummarna för EM och stort grattis till segern. Tack. Tusen tack.